Vann gjorde också en kvinna i Partille. Hon vann den tredje största lottovinsten i Sveriges historia. Hur mycket är det? 108 miljoner kronor. Och länge så var vinnaren okunnig om den här vinsten. Men igår sent så fick Svenska Spel tag på vinnaren. Pierre Jonsson, vinnarambassadör. Vilken reaktion fick du i telefonluren? God morgon, god morgon. Ja, vi kan väl säga så här. Hon hade inte den blekaste aning om att det här hade inträffat. Vilket gjorde att det blev totalt tyst i telefon. Trodde hon att det var du som ringde? Jag blev bortkopplad 3 gånger först. Hon ville inte svara. Och sen när hon väl svarade så blev det så där att hon liksom lyssnade in lite grann vad det handlade om. Och då visste jag också att den här personen vet inte om någonting. Vi får ta det försiktigt. Jag började med att gratulera till 7 rätt på Lotto, 1 miljon. Redan där var hon svimfärdig. Så att då tänkte jag, hur ska det nu bli när jag lägger på 207 miljoner? Jag kan säga att det var ett samtal som blev både upp och ner. Och det var mycket, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag svimmar, jag kan inte resa mig upp. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är den tredje största. Så det är några stycken som är erfarenhet nu som har vunnit så här mycket pengar. Brukar det gå bra? Ja, alltså det är ju så här att när man vinner så här mycket pengar med utgångsläget beroende på vad man har, så är det ju så att det handlar om att man också tar ansvar för de som vinner mycket pengar. En slags spelansvar för de som blir mångmiljonärer. Så att vi har ju rådgivning både juridiskt och även ekonomiskt så att man får landa i detta på ett behagligt sätt. För det är ju alltså jag brukar säga det är som att åka fritt fall 10 gånger upp och ner naken. Man har liksom, det är skräckblandad förtjusning. Man bara liksom vet inte vad man ska ta vägen. Men samtidigt är beloppet så enormt stort. Så det måste man också förstå när man går in i det här. Ja, brukar du säga det, Pierre? Åka fritt fall 3 gånger och komma ner naken. Ett sånt här belopp förändrar ju verkligen livet för generationer framåt om man har barn och sådär också. Ja, alltså det är ju så enormt mycket summor så att det blir på något sätt så. Det är som att tänka att, låt säga att man har en sportbil för 1 miljon som man drömmer om. Plötsligt har man 208 sportbilar på parkeringen. Då blir det lite stökigt med, man måste nog lägga in slant. Men alltså det blir det här omvälvande som man inte kan ta in riktigt. Så att, svårt att landa, men förstås en härlig resa. Och nu får vi ta med den här kvinnan in i detta då, steg 2 när hon känner att hon har landat i det och kan ta nästa steg. Tack Pierre. Tack själva. Det kan ju inte vara helt omöjligt. Det heter ju att det är skitsvårt att leda med 3-0 i fotboll. Om du fick välja mellan att vinna 208 miljoner på Lotto eller att toppa listorna med hatten av i 26 länder, vad skulle du välja då? Jag skulle toppa listorna med hatten av i 26 länder. Skulle jag göra.